På Högskolan Väst så ser jag ju en resa framåt där vi, inte bara som högskola utan som sektor med 450 000 studenter och 75 000 anställda, har en gemensam utmaning hur vi tar högre utbildning mot nästa liksom, generation. Och det handlar inte bara om hur vi levererar stöd, som kanske den delen jag representerar i många avseenden, men också hur utbildning i sig behöver ta liksom, ett steg för att fortsätta sin relevans och sin liksom, attraktionskraft. Och där vi också kanske har ett behov att skapa förutsättningar för det livslånga lärandet. Att man faktiskt inte bara lägger sitt fokus på den här tiden efter gymnasiet och skaffa sig sin profession, utan att man kommer in och kontinuerligt fyller på hela tiden. För vi lever i en värld som går snabbare och snabbare, och där utvecklingen också går snabbare och snabbare. Mm. Och hur gör man där då? Jag tror ju någonstans att utbildning, forskning, det förbättrar liv. Och att teknik förbättrar utbildning och forskning. Så att tekniken tror jag har en stor roll att spela. Där vi försöker att skapa mer flexibla utbildningsformer. Där vi tillgängliggör utbildning på olika sätt för fler. Genom liksom hybrida varianter. Där vi börjar titta på AI-teknologin för att se om vi kan skapa nya spännande förutsättningar. Det handlar ju också mycket om att skapa ett mod och en nyfikenhet och få fler och fler intresserade att driva den här typen av förändringsresa. Mm. Och ni har ett innovationslabb också. Kan du inte berätta lite om det? Ja, det stämmer. Vi skapade det för ett antal år sedan. Syftet var delvis att faktiskt skapa en arena där vi fick prova, testa, experimentera lite ny teknologi. Att skapa en attraktionskraft för oss som arbetsgivare. Men också där vi samlar studenter, forskare, lärare och titta på de här nya möjligheterna. Titta på vad kan vi göra för någonting. Vilka av de här embryon vi planterar kan faktiskt också växa och bli någonting som kan skapa ett mervärde för våra utbildningar. Och vilka av de här kan vi också få med oss övrig del av sektorn att tillsammans ta oss an de här utmaningarna. För de ser väldigt likartade ut på landets lärosäten. Och ni har utvecklat en avatar bland annat där, va? I labbet. Det stämmer. En avatar som är, nu i sitt initiala skede så är den fokuserad på att träna på det svåra samtalet. Många av våra studenter som ska jobba liksom inom professioner där man jobbar mot människor, ja, men de hamnar i situationer som kan vara ganska tuffa. Det kan vara lärare, det kan vara sjuksköterska. Och hur kan vi skapa en träning, en simuleringsmiljö där de på olika sätt kan få testa och prova och se hur deras agerande, ja, hur det tas emot och vad det skapar liksom för någonting. Så att det har varit en jättespännande resa som har tagits emot väldigt, väldigt positivt, som man tyckte varit kul, som man tyckte varit spännande och som avdramatiserat också faktiskt det hela, och där man verkligen sett ett lärande i hela den resan. Coolt. Och så har ni väl en chatbot också på 14 lärosäten, eller? Ja, det där är en resa där vi försöker att, alltså återigen, vi ser ju någonstans inom sektorn, vi står inför likartade utmaningar. Kan vi använda, det här handlar mycket om verksamhetsstödet, kan vi använda en chatbot som på sikt kan bli en digital assistent som vi kan integrera med våra olika verksamhetssystem som kan hjälpa studenten samtidigt att avlasta vår verksamhetsstöd och tillgängliggöra egentligen också vårt stöd på ett bättre sätt som är frikopplat från tid och rum med automatmöjlighet till översättningar till olika språk och annat. Det finns väldigt många möjligheter, så det är ett spännande projekt verkligen. Mm. Och det låter verkligen som ett spännande projekt. Hur tror du att teknik kan utveckla liksom, högre utbildning framåt? Jag tror någonstans att synsättet på högre utbildning, alltså det har ju stått stilla i många avseenden. Alltså själva formen i sig. Du står bakom en kateder och levererar ett budskap som du har åhörare i en lektionssal som sitter och tar in. Det synsättet tror jag man behöver förändra. Och jag tror också att vi ser en efterfrågan som kommer att öka. Och speciellt om vi tittar utanför Sveriges gränser så kommer det vara svårt att kunna tillmötesgå den ökade efterfrågan. Och då måste vi börja ta tekniken till hjälp för att möjliggöra utbildning för fler. Genom till exempel en AI-robot som kan ta den introducerande delen i en utbildning där läraren kan komma in i ett senare skede. Där studenten redan fått grunden och då kan läraren ha en mer guidande, mer mentorskapande roll. Det är liksom ett koncept, men det finns massa spännande saker här. Okej, hur vill du att Högskolan Väst ser annorlunda ut om
18 månader? När jag pratar så är det mycket ett långsiktigt perspektiv givetvis. 18 månader går fort, men någonstans så handlar det om att ta steg för steg, börja skapa sig en förståelse för de nya möjligheterna, börja skapa en acceptans för de nya möjligheterna, börja gå armkrok liksom med verksamhet och få med sig flera. Och den här typen av dialog till exempel är jätteviktig, men jag tror att vi gör många förberedande aktiviteter. Vårt innovationslabb är en jätteviktig grogrund för mycket. Men vi försöker också verkligen att applicera liksom någon form av crazy enough-perspektiv där vi vågar tänka nytt och där vi inte är rädda för att utmana och testa liksom vad det kan ge oss. För det är, ja, man ångrar väl generellt det man inte vågade att prova i framtiden. Ja, men exakt. Ja. Mm. Ja, men jättespännande. Och tack så mycket och lycka till i fortsättningen. Tusen tack.